Långt, långt uppe i den norra Norden höll dessa julaftnar som var på ingång på att förverkligas. I den hektiska, sprudlande, drömlika tomteverkstan. På verkstan är det full rulle inför dopparedagen. Alla maskiner tillverkar krimskrams och fulla muggar. Nissarna springer stressade omkring kors och tvärs för att få hela julen i rullning. Renarna gymmar skötan för att vara i form till flygturen på den stora dagen. Och det konsumeras en kolosshål, en massa pepparkakor och glögg. Inne i det här lilla rummet sitter en mycket speciell person som har en oförglömlig och spännande jul framför sig. Men vet inte själv om det riktigt ännu.